tag sedan nu. Jag är i Kina. På äventyr. Testa lite mat och lite roliga grejer. Idag har jag ätit kycklingfot. Inget att rekommendera. Och jag har ätit grisfot. Och det var inte heller någonting att rekommendera. Nu ska jag äta 1000-year-old ägg. 1000-årigt ägg kallas det. Jag har bara hört hemskheter om det här. Och jag har köpt 4 stycken. Det ser ut så här. Så nu måste jag skala och skära upp. Det här är motsvarigheten till surströmming ungefär, först det är ägg. Och hur man tillverkar de här, ja, det vet jag inte riktigt, men jag tror satan är involverad. Nu kör jag. Det är ägg för övrigt. Inte kyckling. Jag ska se ett skal. Svart, brunt på något sätt. Åh, det luktar ammoniak. Segt skål. Så det struntar vi. Ja, man lever bara en gång. Det är som... Jag vet inte, det ser ut som frysk Coca-Cola ungefär. Inuti äggulan där är alldeles grön. Den luktar ju som det luktar. Det luktar ammoniak. Jag skär upp lite mindre bitar. Och jag blir lite dålig. Ja. Så. Då har vi en bit här. Jag vet inte om det går att se. Hur ser det ut? Gör det. 1000 år ägg. För vetenskapen. Galenskapen. Smakar lite som en... Det luktar på en urinoar. Jack Daniels och Coca-Cola. Tack för mig. Hej.